Hej och god morgon alla fina tittare där ute. I det här hushållet har vi precis vaknat upp. Det är en vardag, så pappa är på jobbet och jag är hemma med Noel. Vi har precis käkat frukost och nu är Noel och leker i sin lilla lekhörna. Och då tänkte jag passa på att informera er bara lite om vad jag tänkte titta på idag. Idag är det nämligen så att jag ska ut och leta vagn med sambon efter han slutat då. Vi har ju en vagn sedan tidigare, en vagn som vi var väldigt nöjd med. En Bogaboo Fox. Men i och med att vi ska ha två barn nu, det kommer inte vara så stor åldersskillnad mellan dem, så har jag fått många rekommendationer om att det är bra att ha en dubbelvagn utifall Noel behöver vila och så. Man vet ju aldrig. Behöver hon vila ska möjligheten finnas i alla fall. Och om man ska på någon stor utflykt, då är det ganska skönt att kunna fästa ner båda två i vagnen. Och jag tycker att det ska bli jättekul faktiskt, eftersom att jag vet inte riktigt vad det är för dubbelvagn jag vill ha än. Alltså det finns ju dubbelvagn på bredden och så finns det dubbelvagnar på längden. Man får ju höra ett och annat om varför den ena är bra och för den andra är bra, men jag vet inte riktigt hur jag känner själv. Så jag tänkte att det är det vi ska göra idag helt enkelt. Vi kommer gå och kolla på båda varianterna. Dubbelvagnen som vi ska kolla på är en Bugaboo Donkey, tror jag att den heter. Så den ska vi kika på i Big Baby. Den andra varianten som jag än så länge är ganska sugen på faktiskt är Silver Cross Wave. Och jag kommer inte ihåg vad affären hette. Den är ganska långt bort. Så jag tror att det var Bondi affären hette. Där ska vi i alla fall kika. Och så ska vi liksom få känna och klämma lite och hoppas på att det kanske kan narrow it down till vad vi väljer att köra på. Men om jag ska säga de liksom för- och nackdelar som jag hittat än så länge, eller känner finns när det kommer till både och. Dubbelvagn, där känns det ju alltid bra att barnen är i samma höjd och de är bredvid varandra. Och så sätt så är de ju båda lättillgängliga, vilket kan vara väldigt skönt. Nackdelen, det är att jag tycker att det känns lite otympligt med en dubbelvagn. Jag känner liksom, man vet inte med hissar, man vet inte hur det är på bussen, man vet inte hur det är i en galleria. Jag har ju varit liksom på vissa gallerier där jag känner att jag precis kommit around med Noel, och då ska man ha en dubbelvagn ovanpå det. Det känns lite så här. Även vår dörr, alltså vår ytterdörr, vet jag inte hur vi ska komma igenom med en dubbelvagn. Och jag vill inte hålla på och liksom fälla ihop och fälla upp hela tiden bara för att komma ut eller in någonstans. Dubbelvagnar på längden, det jag tycker är lite jobbigt, det är ju att liksom någon hamnar där nere. Jag tycker att det känns ju lite som att den exkluderas lite kanske. Men som sagt, det som är väldigt skönt med den, det är ju att när det kommer till att ta sig omkring, då är den ju lite smidigare tror jag. Den liksom, den kommer in överallt, precis som en enkelvagn. Den är lite längre bara. Jag tror inte att man stöter på lika många förhinder som man skulle göra med en dubbelvagn på bredden. Men så jag tänkte att jag ska upp och fixa mig och ni får haka på. Ja, så att let's get to it helt enkelt. Vi går och fixar oss. I might be broken down but I'm smiling. I keep my head up high though I fail. Sometimes I get a bit emotional, but then I turn around and let it go. I see you watching me from a distance. I see you can't decide what to feel. But if you dig a little deeper, boy, you know you really wanna get to know. Nu är jag ombytt, fixad och jag bytte om på Noel innan så att hon är också klar. Gud, man blir så anfådd. Det är så här, man gör inte mycket arbete, men med den här, ja, allting känns ju som att man sprungit en mil. I alla fall, nu ska vi dra till Skärholmen. Sen så hämtar vi antingen upp pappa. I vilket fall, möter upp honom och letar barnvagn. Så häng med! Nu är vi framme i Bonti och har kommit till vår första vagn då, som är Silver Cross Wave. Och det här är den dubbelvagnen som blir en dubbelvagn på längden, som var min personliga favorit. Dels för att det känns mer praktiskt och för att den är lite finare. Bara själva designen på den, alltså jag älskar läderdesign, liksom detaljerna. Och här innanför är det fodret och fint och ja, men jag vet inte, jag älskar den här vagnen så mycket. Åh, hej! Och sen har den sån här UV, jag vet inte vad det kallas för, men skydd för sommaren då. Nej, på sommaren, om det är lite för varmt, så har den den här.
Så kan man kika på barnet och så får den in lite luft. Också ganska cool. Och väldigt stort förvaringsutrymme som ni ser. Och nu när vi ändå är här nere, då är det här som sagt som ni ser. Som man lägger till den extra ligg- eller sittdelen. De har faktiskt sittdelen här. Men jag vågar inte sätta på den själv för att jag vet inte hur man gör. Där har vi den. Också jättefin. Men så, det var första vagnen i alla fall. Gärna att ni kommenterar vad ni tycker. Så får vi se vilka vagn vi kör på. Vad tycker du om vagnen då? Den är nice. Ja. Riktigt nice. Lättkörd? Svårkörd? Ja, den är lättkörd. Det ser ut som en insidan av en Mercedes. Insidan av en Mercedes. Och de nyare modellerna. Som britterna säger, vagnarnas Rolls Royce tror jag kan. Ja, den är supersnygg. Och det som också är ganska coolt med den här vagnen, det är ju att om man inte är med det andra barnet, då kan man ju använda det som en enkel vagn också. Och det går ju inte med en dubbelvagn på bredden. Så det är ett plus. Vi lyckades fälla ihop den, men nu har vi ingen aning om hur man får upp den. Där! Sen ska du pröva klicka in liggdelen. Som ni ser så är adapterna inbyggda i den här, så man behöver inte köpa till någonting, vilket är nice. Och så har den två lägen. Nu har vi tagit den översta för att man ska få plats för en extra sittdel då, i vårt fall. Och sen som sagt, jag har ju skjutit in handtaget, men man kan ju slussa ut den. Kling! Vi hann inte få tag på personal för att affären tyvärr stänger nu. Men som tur är finns det en bild på hur det ser ut när man har installerat vagnen till en dubbelvagn. Så om ni kikar här så ser ni hur det ser ut då när man har två. Och det är så där vi planerar att ha den också. Ja, ja. Jag känner mig jättenöjd i alla fall. Så att, nu är det bara vidare till nästa destination. Oh, jag måste visa er det här också. Här ser man också alla olika inställningar som vagnen kan, eller sittdelarna och liggdelarna kan ha. Vilket är ganska fiffigt. Så att, ja, jag vet inte, jag tycker att den här vagnen känns väldigt bra. Men vi får se vad det blir. Jag hittade! Nu har vi kommit till andra affären, vilket är Big Baby. Och kika på contestant number 2, vilket är Bugaboo Donkey Duo. Och ja, här är den. Det första jag kan säga som jag verkligen gillar, det är att den är väldigt lättstyrd. Och det minns jag också från den vagnen som vi har för tillfället då, Bugaboo Fox. Där är också hjulen väldigt sköna liksom, att ha att göra med. Och de har faktiskt både ligg- och sittdelen installerad nu, så det kan vi kika på. Här har vi då sittdelen, väldigt stor och rymlig, vilket är bra. Det hinner Noel växa till sig lite. Och sen så har vi liggdelen, som också är väldigt rymlig. Någonting som jag kan se nu som skiljer sig från våran vagn, det är att Bugaboo Donkey, den är lite smalare, men längre. Men räcker gott och väl. Om vi kikar på förvaringen, ja, så den var ändå ganska stor, men jag tycker att den känns lite svåråtkomlig. Jag tror att det är ett litet minus i alla fall. Men stort utrymme. Det är i alla fall bra. Här ser man då skötväskan som man också får på köpet då. Och den är väldigt, väldigt stor. Jag kan inte lossa på den, men jag gör så här. Som ni ser, jättefin. Och som sagt, väldigt rymlig. Vilket är plus när man väntar två. Så att ja, den var väldigt fin. Kom i två färger. Den här och så var det den här färgen. Som är lite mer brun. Jag vet inte, det är ett tufft val. Vi måste bestämma om vi vill ha på bredden eller på längden helt enkelt. Vad känner du om den här vagnen då? Det känns som Bugaboo Fox att köra. Den är typ väldigt bred. Yeah. Lite för bred. Det är som att vissa dörrar kommer man typ inte in i. Man kommer åt den här när den sitter i sittdelen. Ja, när sittdelen är på. Men om det är två liggdelar så är det lite svårt faktiskt. Men den är väldigt lättstyrd. Det känns lite som att den svävar. Men jag gillar, det känns lite så här. Stort att man går på bredden, eller hur? Ja, jag förstår varför den heter Donkey. Den är väldigt stor. Ja, det är ju det. Alltså, om vi ska ta in den här i vår lägenhet varenda gång vi kommer hem så måste vi montera ner. Alltså, dra ihop den. För att vi kommer inte komma igenom den så som den är genom våra dörrar. Hur drar man ihop den då? Ta bort den. Exakt. Sen så tror jag att man här, den här. Sen så ska du kunna dra ihop den, tror jag. Eller? Är det någonting där nere också? Det här. Men den är öppen. Ja. Ja, ni ser. Det är lite mäckigt. To be continued. Där. Double chicken burger. Ja. Hey, en Dunkin' meal med double chicken burger. Äppeldricka, äppeljuice.
Yes. Och en chokladdonut. Var det bra så? Yes. Det kommer bra. Tack. Tjena. Tjena. Nu är vi i alla fall tillbaka från allt vagnletande, tittande, vad man nu vill kalla det för. Vad tyckte du om dagen? Det var intressant att kolla på vagn. Speciellt att kolla på så olika typer av vagn. Det var ju verkligen, det kändes som en var väldigt bara så här funktionabel, en var väldigt snygg och funktionabel. Så att vi liksom, det är fortfarande lite så där dilemma, vilken man vill ta. Faktiskt, väldigt svårt. Men vi tänker att det är där ni kan komma in. Jättegärna om ni skulle vilja kommentera vilken vagn ni tyckte var bäst eller mest praktiskt, vilket som. Så att ni kanske kan ge oss lite mer kött på benen så att vi kan ta ett beslut. För att alltså, jag vet inte, efter idag så känner jag mig inte helt hundra på någon av dem. Och om det är någon av er som äger någon av de här vagnarna, samma sak. Jättegärna kommentera och berätta er en erfarenhet utav dem. Yes, please. Men så det var allt för den här veckan faktiskt. Jag avslutar väl med som vanligt att visa en liten belly shot. Så här kommer magen vecka 27. Och framifrån först. Här har vi framifrån och från sidan. Alltså. Tack så jättemycket för att ni tittat. Jag hoppas att ni hade lika kul som vi. Om det är så att ni vill se mer utav den här snubben, så är det bara att ni kommenterar, så fixar vi det. Men Thank you very much. Thank you very much. Vi ses nästa vecka. Trevlig helg!